Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Sista träningspasset genomfört inför matchen mot Malmö FF imorgon här på Guldfågeln Arena. Hur tycker du att läget är i truppen? Jo, men det är rätt bra ändå. 4 poäng på 2 matcher i Allsvenskan, så ja, vi är rätt nöjda ändå. Men nu vill vi verkligen visa mot Malmö att vi ändå kan stå bra mot dem och ja, göra så bra vi kan och försöka ta poäng helt enkelt. Seger i torsdags, vilket innebär att ni är klara för gruppspelet nästa år i Svenska Cupen. Hur viktigt är det avancemanget till cupen för er spelare att kunna få de tävlingsmatcherna på försäsongen nästa år? Nej, men jag tycker det är viktigt ändå. Man har ju sett nu med resultaten att de allsvenska lagen har det svårt ibland mot de andra lagen. Det är årets match för dem liksom. Men jag tycker vi gör det bra ändå. Vi visar bra vilja och spelar bra fotboll. Och klart på försäsongen är det alltid roligare med cupmatcher och lite mer. Men jävlar namn liksom. Nu väntar som sagt Malmö FF här ute på Guldfågeln Arena imorgon. Vad tror du vi kommer få se för matchbild i den matchen? Nej, Malmö är ett spelförande lag och de kommer nog ha en del boll, men vi vill hålla oss rätt kompakta ändå och kunna hota dem därifrån liksom. Ja, men jag tror det blir mycket så. Viktiga poäng som väntar här nu såklart för att kunna klara det allsvenska kontraktet till slut. Hur ser du på möjligheten att Malmö ska klara det? Jo, jag tycker det finns stora möjligheter. Det gäller bara att vi tar poäng och visar ute på plan att vi vill det här. Så tror jag det kommer gå vägen till slut.